Jag vet inte vad man gjorde med den här mackapären som var så speciell. Mackapär är fel ord. Alltså, det ska du inte säga, utan det säg maskiner. Nej, nu tänker att du har det är flera, och det har varit vetenskapsmän med, ska du tänka. Ja, jag förstår det. Som har tillsammans på något sätt då, jaha, en del gick kanske på lunch, men ska tillbaka igen. Men, och sen så någon, en som skruvar på ena sidan och den andra. Det, vilka som skruvar på ena och andra sidan? Förlåt, men nu måste vi gå till det här med Big Bang. Ja, Big Bang. Ja. Det kommer väl alla ihåg. Big Bang. Har du läst Bibeln? Jag har läst Bibeln, ja. Vad roligt. Då ska du få berätta den för mig sen. Men, för att jag har inte hunnit med. Men jag är intresserad. Ja. Du är intresserad. Men jag förstår inte riktigt. Kan du berättar alltså att det är vetenskapsmän som har byggt den här. Snälla då, du måste ju lyssna på vad jag säger. Har du sett en båt en gång? Jag har sett en båt. Ja, där ser man. Hörru, det är för att förstå Big Bang. Ja. Det börjar ju med absolut ingenting. Ja, absolut ingenting. Titta på mig nu. Mm. Ingenting. Ja. Puff. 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 Mm. Ja, det börjar med ingenting. Vi kan inte tro att det är puff. Sådär. Det var jag som gjorde det. Nej då, man får gå ner till det lilla. Ja. Alltså, först har du elektronsystemet, kan du det? Elektronsystemet, ja, det är väl elektron. Alltså. Vi pratar inte alls om det. Utan du går ner till de mycket, mycket, mycket mindre saker. Okay. Menar du kvantfysik? Nej, jag pratar om vindrutetorkar på min bil. Och man börjar gå helt och hållet. Du har avfört så mycket.